Så är de 12 ekipagen på väg upp bakom startbilen. Vi har cirka 100 meter till start. Fältet, en jämn inledning, invändigt nummer ett, Chip Room. Vi får prova också nummer tre, Heat My Dust. Det är nummer ett, Chip Room, som försöker hålla upp ledningen. Hässas utvändigt av nummer tre, Heat My Dust. Som tredje följer nummer två, Almond Rick. Diskvalificerad nummer 5, Star Inlines och Johan Untersteiner. Ut i andra spårrunda och tillbaka till ledningen då nummer 1, Chip Roo, samtidigt som 500 meter öppnas på 1.09,3. Får då som andra häst i ryggen nummer 3, Eat My Dust. Därefter 2, Almondo Ridge, 4, Navy Face. Ingen är nummer 6, Pietra I. Där häst i andra spår 7, Mind Magic, som i dennes rygg har nummer 10, LD's Maggie's Best. Tredje häst i andra spår har vi nummer 12, Carbon Launcher. Slutar i andra spår, jag har 11, Royal B. Det är ett Chipperoo som leder och kommer till 1000 meter på en 13,4. Vi angrepp i spåren från nummer 10, LD's Maggie's Best. Det är ett Chipperoo som leder utvändigt för Almondo Rich. Ryggledaren utan lucka, 3 Heat My Dust. Spåren fortsatt 10, LD's Maggie's Best. Leder också 11 Royal B. Vi svänger in för upplopp, leder gör allt jämt ett Chipperoo. Har i sin rygg 3 Heat My Dust. Längre ut kommer nummer 10, LD's Maggie's Best och nummer 11 Royal B. Det är fortsatt ett Chipperoo, så kommer de längre ut och det är nummer 10, Lise Maggie's Best, den längre ut, nummer 11, Royal B. Det är dessa två som strider invändigt med nummer 11, Royal B. V5-3 mynnar ut i en rejäl överraskning för nummer 11, Royal B. Timo Nyman kommer med en riktig upploppsspurt och vinner Katslösa Agro ABs lopp. En dryg 50-åtsare får vi på V5 här i den tredje avdelningen. Royal B som tar andra segern på kort tid här på Jägersro. Han var ju också Jägersros representant i amatör-SM för Mikael Andersson. Grattis Timo! Tack så mycket! Det var en rejäl slutrökare du kommer där. Ja, den är väl tränad. Den här Micke har gjort ett jättebra jobb med detta här. Ja, vi såg det. Vad säger du om racet? Ja, han är inte så snabbt ut från början då, och bakspår. Mycket sämre start vi kunde inte ha. Han blev det sist, men efter 500-600 meter började han känna väldigt fint. Så 800 kvar när jag styrde till tredje spår. Ja, det gick just som jag hade tänkt att jag får Ingves framför mig. Som kommer att ta med till upploppet och så slutade han vann, han var lätt. Men kände du att du skulle fixa det då? Ja, det var ett par meter innan mål. Det räcker ju. Ja, det räcker. Grattis. Tack så mycket. Timo Nyman, segerkusk. Vi bytte väl ett ord med tränaren här också. Mikael Andersson, grattis. Tack så. Vad bra han var. Nej, fruktansvärt bra idag. Hur var känslan att se det här loppet från sidan? Där är det värst att stå. Det värsta stället att stå på, men det var ju kanonen att se han flyga förbi där. Han är i toppform, va? Ja, det känns ju så. Det var ju lång resa upp till Bergsåker, så där plumpade han lite grann. Gick bra här efter galopp sist, så att det kändes väl som att han var på gång. Vad stort. Stort grattis. Tack så. Mikael Andersson tränar, Timo Nyman i sulken. Royal B skräller i Katslösa Agros lopp.